Tony Gustafsson på Jämkraft Arena instruerar årskurs 3 på fotbollsgymnasiet John Bauer. Åmi behöver det! Bra! Mycket bra! Bra engagemang från er i mitten! På den här långsidan. Du kan hålla den i handen, ni behöver inte ta på det. Så. Det är det på hela den här långsidan. Det var två mellan långsidan. Två, exakt. Bra, två rektanglar. Jobbar vi mot två spelare i mitten. Så orange jobbar här inne. Nu strävar vi efter, precis som i match. Spela igenom om vi kan, runt om vi behöver. Det innebär att försök spela igenom om vi kan. Så ofta som möjligt spela igenom. Okej? Okay? Ni som är på den här långsidan tillhör givetvis båda rektanglarna. Så ni spelar med dem där och dem där. Ett. Yes. En boll här. En boll här. En boll här. Två stycken rektanglar. Precis samma sak som vi gjorde nyss. Men nu gör vi det två avlånga. Och så tränar vi på att spela igenom om vi kan. Så jag vill inte bara ha sånt här spel nu. Så här, kort. Och att vi bara spelar runt. Utan kan vi spela igenom, då spelar vi igenom. Oh, precis som i match. Spela igenom lagdelar om vi kan. Yes! Ja. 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 Ja.